men inga frestelser i staden. Det är svårt att tro att Donald Bergagård har passerat 80-årsstrecket. Han är fortfarande aktiv och ofta ute och spelar och sjunger med sitt dragspel i högsta hugg. Repertoaren består av egna sånger och tolkningar av andras. Och Donald är mån om att hålla liv i väckelsetonen som hans evangelisthjärta brinner så starkt för. Hans absolut mest sjungna sång har han lånat musiken till. Men texten är hans egen. Möt mannen som skrivit den svenska texten till Där rosor aldrig dör. Då sitter jag här med Donald Bergagård, känd för många. Men för de som inte vet vem du är, hur skulle du presentera dig? Ja, det är inte så lätt kanske, men jag är ju född på Hönum, du vet var det ligger, utanför Göteborg. Och växte upp i en kristen miljö, fast jag inte var kristen hela tiden där, min uppväxt, utan det kom ju mera i tonåren då, va? Jag gick ju i kyrkan på söndagsskolan, Svenska kyrkan, och sen på Frälsningsarmén, och sen gick jag på Missionskyrkan efter det när jag blev lite större. Och med där juniorföreningen, och sen var det iväg ut i livet och sen komma tillbaka då till Gud i tonåren i Pingstförsamlingen Betel. Och sen har du verkat inom kyrkans värld som evangelist och sångare och även låtskrivare. Ja, faktiskt. Jag började ju då 55. Började sjunga och spela då som anställd evangelist och sångarevangelist, så ska säga. Och sången har betytt väldigt mycket. För det att det är en öppnare för sinnena, och det med musik och sång, det är ett budskap i det också. Och det är just i egenskap av låtskrivare som vi sitter här och pratar med dig idag. Och ditt namn finns på en av de mest sjungna kristna sångerna, skulle jag vilja säga. Där rosor aldrig dör. Du har skrivit den svenska texten. Hur gick det till? Ja, det var så här att på 60-talets början så hade jag en del skivor från Amerika. Bland annat en skiva utav en som heter Allen, en stor evangelist med stora tältmöten med tusentals människor. Han sjöng den här sången, I am going to a city where the roses never fade. Och den tog mig på det sätt han sjöng. Med den känsla av värme, ingen solist, men evangelist. Men med den värme och den innerlighet, kan jag säga, och kanske ska lägga till ett religiöst ord, smörjelse som vi säger inne. Ande i den gjorde att den tog mig väldigt. Så jag började skriva ner svenska texten. Och sen jobbade jag på den lite mer och mer. Som exempelvis i kören så lyder det ju, Here they bloom but for a season. Soon their beauty is decayed. I'm going to a city where the roses never fade. Och jag såg det där, det var lite svårt att översätta, men till slut så kom jag fram till att där rosor aldrig dör, att de vissnar, fade, det är svårt att få in på svenska. Så när de vissnar så dör de, och så börjar det liksom. Och så gjorde vi en första inspelning på den live, tror jag det var, 1963. Kom den på en EP-skiva. Kommer du ihåg vad du fick för respons då? Enorm respons. Folk var väldigt begejstrade. Vilken sång! Och jag tror det har också att göra med att det var på det sättet som vi sjöng. Jag hade ju den bakgrunden då det här i bakgrunden, hur han sjöng det. Inte så att jag imiterade honom, men
på det sättet, med hjärta och värme. Jag kommer ihåg att jag kom till Oslo en gång. Och så kommer en äldre dam till mig i församlingen där och så säger hon: har du någon mer EP-skiva, sa hon. På den här sången där rosor aldrig dör. Jo, sa jag. Ja, du förstår, jag har spelat den så oerhört mycket. Den är snart utsliten. Jag måste reservera en ny, sa hon. Och det är ungefär den reaktion som väldigt många folk har haft. Och den sprider ju sig också till andra sammanhang. Ja, den har ju sjungits av många andra artister. Jag vet att Vikingarna har gjort en version. Ja. Hans Martin har sjungit in den och många andra. Ja. Och så har den blivit filmmusik. Det har den också blivit. Ja, den är med i Änglagård, både den första delen och den andra delen. Du visste inte det? Det visste jag inte. Jag befinner mig inte där händelsernas centrum numera i Sverige, så att jag befinner mig mest utomlands. Du bor halva, det är intressant. Du bor halva året i Amerika. Ja, lite mer än det. Ja. Men du måste också ha sjungit den här sången väldigt mycket när du har varit ute i dina möten och så. Ja, den är ju önskad, blev och fortfarande önskad. Det är två sånger man förknippar med mig. Det är den här, Det rosar aldrig dör och Min kung och jag. Som jag sjöng på Nygammalt då, bland annat. Och det hade ju en annan sång, Där ska rosorna för evigt blomma. Det är en annan sång om rosor som också är jättefin. Väldigt omtyckt. Men det har blivit så. Jag kommer ihåg att jag kom till en kyrka bort, jag tror det var borta i Nyköping där, Pingstkyrkan, och de hade en intervju med mig på närradion, och så sa de att vi har faktiskt så många önskemål, varenda önskeprogram. Alla vill höra det rosade, så vi säger till dem, vi har andra sånger också som vi kan spela, men folk vill ha den. Och det är roligt. Jag har inte skapat den, men jag har i alla fall varit med och lanserat den. Vad tror du det beror på att den är så älskad? Alltså jag tror så här att det språket är på ett sätt och vis så talande när det gäller livet. Som rosor är ett vackert namn och en vacker blomma för övrigt. Ja. Men jag måste ju säga det att det där med himlen, och jag tror det finns en resonans hos människor, någon slags trygghet, någon känsla av att ja, det är egentligen där jag hör hemma. Liksom. Ett vackert språk, en vacker melodi. Det tror jag har mycket att säga. Hade du varit en popartist hade man sagt att det här är din största hit. Ja, det är möjligt. Jag vet inte. Nej, jag tror det. Den som du sa, den handlar ju om himlen. Och den har ju också blivit en väldigt omtyckt begravningssång. Ja. Det är inte så svårt att förstå egentligen. Nej, det handlar ju också om det att nära kära har gått, vet du, och så vidare. Men vi är alla på väg till en stad där det inte finns någon död. Och det finns lite tröst i det också, förhoppning. Det är nog den mest sjungna på begravningar har varit. Säger de som sjunger på begravningar mycket. Det är den mest önskade. Och även där har man sagt att vi har andra sånger också. För att prästerna börjar bli trötta på det, sa en sångare. Har du själv fått sjunga den på någon begravning? Det har jag gjort någon, ett par. Men jag har inte sjungit på så många begravningar så. Jag har mest sjungit den i väckelsemötena. Du har passerat 80 år och du är fortfarande aktiv. Du är ute och spelar och sjunger och predikar, tror jag. Vad är det som driver dig? Ja, Kristi kärlek tvingar oss, säger Paulus. Och det var något av det som driver en. Man har en, inte ett jobb, man har en kallelse. Man har en uppgift, kan man säga. Och så länge det fungerar så att man känner att man är rätt motiverad att faktiskt nå ut till människor med ett budskap som räddar dem för evigheten, då menar jag, då ska man hålla på. Har du några drömmar kvar? Ja. Berätta. Det är många drömmar.
Men framför allt, som står över allting, så skulle jag vilja se människor komma med sina bördor och sina problem, lägga dem vid Jesu fötter och uppleva hans förvandling. Det är en längtan och en dröm jag har i ännu större grad. Att vi skulle få se människor bli lyckliga i Gud. Det är att få det eviga livet. Det finns inget större. Så talar en sann evangelist. Tack Donald att du ville vara med. Tack att jag fick vara med. Jättebussigt. Till en stad jag är på vandring. Syn är alltid utanför. Står där i blomning, där som rosor aldrig dör. Här det blommar för säsongen, och snart det vissnar ner och dör. Till en stad jag är på vand, till där rosor aldrig dör. Svårigheter här vi möter, Satan snart här förför. Men inga frestelser i den staden, där som rosor alltid dör. Här det blommar för säsongen, snart det vissnar ner och dör. Till en stad jag är på vandring, till där rosor aldrig dör. Nära och kära, de är nu hos Jesus, vitklädda, de sjunger nu i kör. Och de väntar på att jag ska komma dit där rosor aldrig dör. They bloom, but for a season, soon their beauty is decayed. I am going to a city where the roses never fade. Roses never fade.